Nämnde jag i början, Niklas Wikegård, om du skulle ranka genom tiderna bästa backarna i världen, hur skulle det se ut? Det skulle se ut så här, om vi får upp en lista någonstans. Där! Där, kolla får ni se. Jag bara satt och slickade mig runt munnen när jag fick titta på det. Alltså det är personliga favoriter allihopa. Med Raymond Bourque, Boston, Potvin, stenhålla backen från Islanders, Scott Stevens, tacklingsfenomenet, Lidström har jag som fyra, Bobby Orr som jag knappt upplevt men som var fantastisk, Börje Salming, Coffey, Fettesov, Larry Robinson och killen som spelar fortfarande ihop där de är Lidström eller de fortfarande aktiva, Chris Pronger. Och Bourque som fick vinna ju, Stanley Cup-guld med Boston Colorado. Gav han bara till Boston, varsågod och vinn, eller till Colorado, varsågod och vinn. Så att 10 grymma backar, där tycker jag att Lidström och Salming håller klassen. Och Lidström så högt upp, det är ett extremt bra betyg till han. Mm. Och The Hockey News då, som i veckan rankade Niklas Lidström som bäst i europé, alla kategorier då, genom tiderna hittills. Om han inte är världens bästa spelare så vet jag inte vem som är det. Det sa det säger Detroits tränare Mike Babcock i reportaget som ni nu ska se. Niklas Lidström alltså, Hockeykväll, drog till Detroit. Nick Lindström, our captain. Why is that? Because he's won 3 Stanley Cups and he's one of the best defensemen ever to play the game. And your son here, do you have any favorite in Detroit Red Wings? Ask him what his name is. Yeah, what's your name? Nick. Oh, we love him. Especially Zetterberg. Niklas Lidström. Lidström, oh yeah, our captain, yeah. Match dags i Joe Louis Arena. Detroit Red Wings är amerikansk idrottshistoria. Med rader av framgångar och stjärnor. Och en av de största kommer från Avesta och heter Niklas Lidström. Den bästa europeen hittills i NHL enligt tidningen Hockey News. När har du hört talet? Jag har talet 91 eller 92. Jag spelar med träklubbar där. Så det är inte många som spelar med träklubbar längre i NHL eller överhuvudtaget. Så att det är komposit numera? Ja, nu är det komposit som gäller. Så att det är några år sedan det här kortet. Det syns på handskarna också. Ja, det är också den här gamla stilen på handskarna. Det känns som att det inte alls var 16 år sedan man flyttade hit till Detroit. Utan tiden har gått väldigt fort. Det har varit väldigt roligt också. Fortfarande är roligt. Och vi har lyckats vunnit väldigt mycket också med laget. Så att det är en av anledningarna till att man har stannat kvar i samma klubb. Niklas Lidström, how important is he for the team? Ja, he's the... If he isn't the best player in the world, then I don't know who is. And I mean, he's a big time leader. He's a great human being. He's, well, I don't know. I think he's beyond impressive, to say the least. This one is the heaviest one, though. Pink one. Jag har inte haft någon större skada, tror jag, har hjälpt mig genom karriären. Och sen att jag sköter sommarträningen också, att ta hand om mig själv på sommaren. För jag vet att man måste sköta sommarträningen för att orka en lång säsong. Så att det är två viktiga delar. Sen att min spelstil till viss del också, att jag inte är någon direkt fysisk spelare, utan min spelstil tror jag passar mig också. We have very talented team. There's lots of European players, especially from Sweden. You know, and if you have defensemen in front of you like Nick Lidström, it's everything. Ditt liv utanför isen, hur är det? Ja, det är ganska fullt upp faktiskt. Jag har 4 söner, så att de 3 av dem spelar hockey. Så att det är mycket skjutsande, mycket aktiviteter på sidan om hockey. Men jag tycker det är väldigt skoj också. Han spelar i snitt 28 minuter per match. Han har 3 Stanley Cup-segrar, har utsetts till bästa NHL-back 5 gånger. Han sköt målet som gav OS-guld i Turin. Listan över framgångar kan bli hur lång som helst. Så vad är det som fortfarande driver honom? Det är nog livsstilen. Jag tror man har blivit så pass van med den här livsstilen. Det är väldigt jobbigt att spela i NHL. Vi kommer till träning och match i stort sett varje dag. Det gäller att vara förberedd. Man kan inte ha några dagar när man inte känner för och man kan ta det lugnt, utan man måste vara förberedd varje dag. Men det är just den livsstilen som jag gillar också. Det är någonting som man är van med. Det blir mitt jobb, men jag känner att det är världens bästa jobb att ha. Och när du sen har spelat klart, är det här någonting du tar med dig hem, kanske i form av manager eller coach, tränare hemma i Sverige? Ja, jag skulle kunna tänka mig att börja som pojklagstränare i alla fall. Börja på den nivån. Jag hjälpte till med mina barn när de under lockouten, och det tyckte jag var väldigt skoj.
Men ännu så länge får Sverige och Västerås vänta, till glädje för Detroit Red Wings många, många fans. We've came all this way, we've got to wear the kilt. 3,500 miles. They're great, I love them. First time I've been in America and first time to Red Wings game, so I'm very, very happy. Ja, Niklas, finns det någonting som Lidström skulle kunna utveckla då för att bli en ännu bättre hockeyspelare? Nej, men rätt så tror jag han har drivkrafterna att utveckla sig själv, även om jag tror att regelsystemet har gjort att han har kommit ännu mer till sin pass, så att man inte får hålla och sådär. Men jag tror att en mot en situationer blir lite starkare kanske, men systemet Detroit Red Wings har gjort Niklas Lidström också väldigt, väldigt bra, skulle jag säga det. Och femma på din lista alltså genom alla tider. Nu